Ja, och rubriken i sig är ju en utmaning. Vad kan SLL leverera för tjänster eller om tjänster för det kommunala området? Och det är ännu större utmaning för du tillhör inte ens SLL. Nej, det är riktigt. Nej. Presentera till att börja med, bara så de får veta vem du är. Ja, Kerstin Rising. Jag är på beställardelen i Stockholms läns landsting. Det är till oss alla 66 miljarderna kommer. Och det är för de pengarna vi ska gå ut och kontraktera vårdgivare. Privata och offentliga. Ja, Tommy Almström heter jag. Jag ersätter egentligen en av hennes kollegor som inte kunde vara här idag. Men under Sambis tid som jag har funnits så jobbade jag förut på Stockholms stad, på stadsledningskontoret. Då var jag en av dem som införde då för Stockholms stads del, införandet in till Sambi. Så det är lite en av de erfarenheterna som jag kliver med i den här presentationen också. Ja. Och Stockholmsregionen, så här ser vi ut. Och många människor är vi. Jag tänkte på det här tidigare, alla presentatörer. Det kanske är så, nu är jag lite elak, att vi skulle säga män i skor istället för människor. För det har bara varit killar här uppe som har pratat om de här frågorna. Nu ska vi byta fokus. Nu pratar vi verksamhet. Och vi ska inte prata teknik. Men i den här regionen så är vi många människor och vi är många huvudmän. Och alla våra huvudmän i den här regionen så har vi alternativa utförare. Vi har alltså privata utförare som är inne och arbetar på uppdrag av kommunen och landstingen. Vi har olika verksamhetsstödjande system och vi har olika infrastruktur. Och vi har en klar förbättringspotential när det gäller informationssäkerhet. Och sen har vi också det som är speciellt för landstinget, att vi hade något som hette 3R som blev 2R och som nu blev FVM. Och det som handlar om att vi i landstinget ska byta vårdinformationssystem eftersom det gamla är förlegat och vi måste ha något nytt. Sen har vi också det faktum att patienter, de är ju rörliga över organisationsgränserna. Och de bryr sig inte om var våra gränser går. Så att det här är den utmaningen vi har. Hur åstadkommer vi digital kommunikation inom regionen för de enheterna som ingår i offentlig finansierad hälsa, vård, omsorg och socialtjänst? Givet att vi inte kommer pressa in alla i ett och samma system. Det här är den mest brännande frågan för oss alla, vi som arbetar i landsting och kommunen. Och det är det här vi ska försöka åstadkomma. Det här lärde Sambi oss. Och när vi började titta på vad som fanns och vad som utgjorde grunden för det. Bilden känner ni igen. Den är hämtad från e-delegationens material. Där vi sa att vi ska arbeta med processer, information och sen har vi tjänster som är bärare av den här informationen. Det vi förstod tidigt när vi började samarbeta med Sambi och med Stockholms stad, det var att vi kan inte hålla på och trycka in alla i ett och samma system, utan vi måste strukturera vår information. Vi måste kontrollera att vi har samma processer och att vi följer våra processer. Och vi måste bli godkända, och det är på det sättet vi skapar tillit. Just det här att få tillit, det var ju jätteviktigt för oss. Eftersom jag som jobbar på beställarsidan, jag kan ju inte hålla på och peta in alla utförarna inom hälsa, vård och omsorg i en och samma katalog. Eftersom jag kan ju inte ta ansvar för Capios medarbetare eller praktikertjänst. Det måste ju praktikertjänst och Capio själva göra. Så jag är ju oerhört beroende av att
de stora privata organisationerna också följer den här strukturerade processen och att de har koll på sina utförare. Och just det här faktum, idag är inte vården och omsorgen koncentrerad till stora landstingsdrivna produktionsenheter, utan allt det vi har ute i samhället idag, det är mer av typen gallerier. Men på universitetssjukhuset finns det säkert 20 olika leverantörer av vård och hälsa. Gå in på ett bygge som det står NCC på. Titta hur många av dem som jobbar på det här bygget som tillhör NCC. Det är ju en liten del. NK, de är en galleria idag. De är inte en sammanhållen enhet. Och det är det här som vi måste kunna hantera i framtiden. Att det är många utförare som arbetar på uppdrag av en huvudman. Nästa steg i den här var nog att en av de kraven som man har i Zambia är att man ska ha ett LIS-system. Och nu är det flera som har pratat om det här. Men det perspektivet vi hade från Stockholms stad när vi gjorde det här var att Stockholms stad är ju en stor organisation. Det är 50 bolag. Vi har medborgarna, vi har de interna som jobbar i administrationen. Vi har 120 000 elever. Och då var det inte frågan om att vi hade inte ett LIS-system. Bolagen, en del av bolagen är så stora som har egna LIS-system, för de måste göra det och sig. Men sen till sist kommer vi överens om att det är stadens LIS-system vi pratar om då, från stadsledningskontoret eller stadshusets ledning pratar om. Men den som vi åkade ut för under tillitsgranskningen, vi var ju ganska nya i början, så Zambia har ju också ändrat sig under tidens gång, för det här har ju varit en lång process, var att vi var tvungna att redovisa våra outsourcingsleverantörers LIS-system, eller eventuellt hur de gjorde det. Och Stockholms stad har inte en outsourcing-leverantör, de har tre som allihopa är inblandade i de här processerna med identiteterna. Några har hand om systemen, några har hand om allting vad användarna har på sina arbetsstationer, och den sen har vi också några som håller på med hela mobila plattformarna. Vilket gör att det här var helt plötsligt en fråga som tog, när vi kom in från mitt perspektiv, när jag gick ner till leverantörerna och sa jag behöver veta hur ni sköter ert LIS-system. Så vart det en ganska lång dialog, kan jag säga, innan överhuvudtaget fick någon som pratade med mig överhuvudtaget. Och till sist var vi tvungna att gå upp på kontraktsnivå. Det tar lång tid, kan jag säga, innan ni får den dialogen att komma igenom. Så det kanske inte är så att ni har, förhoppningsvis har ni ett, men ibland kan ni ha flera beroende på hur organisationen ser ut och vem ni samarbetar med. Nu har det här blivit bättre med också under Zambis gång som har gjort det här. Men det viktiga att förstå är att det här är ett informationssäkerhetsarbete. Jag faktiskt tagit de här ikonerna ni ser här från MSB:s sida. Men det är egentligen en strukturerad process över hur ni gör ert informationssäkerhet. Och det är att man måste ha ett antal steg för att jobba med det här aktivt. Det måste finnas, som redan flera av oss har sagt, från ledningen, toppnivå, så måste det finnas en förståelse för att ni måste göra det här. Och infosäk är en viktig del. Och det kan vara en ända ner på enskild applikation. Vad har den här för applikationen eller de informationsmängden vi sparar inne, vad har de för skyddsvärde? Hur ska vi bedöma de här? Vem ska få komma åt den här? På vilket sätt måste vi ta hand om den informationen? Så det finns många olika delar utifrån de här. Och som jag redan tidigare sa, då, för Stockholms stads del behövde vi alltså redovisa alla externa parter som också får göra det här. Det tog lång tid när vi kom igenom och kunde lämna in här till Zambia för granskningen. Och granskningspersonerna också återkom ett antal gånger till oss för att vi var tvungna att klargöra mer och mer. Så det var inte en gång, utan vi var tvungna att ha en dialog över en längre period också. Jag har faktiskt i nere fantastiskt bra referensarkitektur. Så jag tog med friheterna. Vad betyder det här när vi pratar om teknikvalet? För jag kommer att prata lite om teknik. Så gå gärna och titta på Ineras referensarkitektur. Det är kanske flera andra som har sett den här. Men det här är egentligen vad federationen i Zambia är. Att det är ett antal parter. Vad betyder det för någonting då? Ja, om vi tittar först på er som användarorganisation, så har ni ett antal krav ni måste uppfylla. Ni måste kunna se till att ni har autentiseringsnivåer som stämmer med vad man behöver i Zambia. Du måste kunna bevisa vem du är på tillräckligt gott sätt. Men du måste också kunna bevisa att du har kontroll på dina identiteter som du har i dina miljöer. Och då menar vi från alla möjligheter att du ska kunna ha de delarna. Det kan vara en stor utmaning, och att någon också måste redovisa hur det görs på ett gott sätt.
Så en del att man har använt organisationen för att göra de här. Och när vi sedan också pratade om det här tidigt i Zambi, så var det så här: hur mycket information, när en användare nu har blivit identifierad, hur mycket information ska vi skicka med för att känna den blir nöjd på andra sidan? Och det är det vi kallar egenskaper eller attribut. Och det har vi haft, det tror jag nog att Zambi kommer att prata mer om sen. Det har vi haft en många dialoger om under årens lopp. Den andra delen är ju då tjänsterna. Ja, om det inte finns några tjänsteleverantörer, då blir det här ett nollsummespel, eller hur? Det kommer inte komma in och använda organisationer om det inte finns några tjänster. Och det är en av de sakerna som har varit en utmaning, tror jag, också under den här tiden. Men nu ser vi att nu har bollen börjat rulla ner för sluttningen, så nu kommer det här accelerera. För om det inte finns några tjänster, då är det ingen heller som tänker ansluta sig från användarsidan, eller hur? Så det är viktigt. Och här kommer nog E-hälsomyndigheten prata en del om det längre fram också, va? Krav som kommer därifrån. Men här har det också varit, om vi pratar in från, nu pratar jag lite från din sida då, ett antal tjänster har funnits med SLL där de inte ens förstår vad är det ni pratar om? Vad ska vi? Varför måste vi? Finns det budget för oss att vi ska tala om att vi ska tillgängliggöra oss som tjänst in till Zambi? Vad är Zambi? Det finns mycket kommunikation här inne som inte har med kommunikation över TCP/IP som jag brukar säga då. Men den viktiga och den goda delen av det här är att om vi har den översta raden här uppe är att vi har en federation. Ja, då har vi ett antal medlemmar där, användarorganisationer, vi har tjänsteorganisationer. Vi har gått igenom en tillitsramverk, ett regelverk som finns här nere, då vi kan ha förlitande mellan över organisationsgränserna. Och sedan har vi då en process som återkommande egentligen går igenom den här revision. Och har vi det här, då har vi ett fundament för att kunna bygga det som också då E-hälsa 2025. Går mot. Och det här är ju riktat mot vård, men det är ni som är i kommunerna, ni har inte en federation, ni har många federationer. Skolfederationen, ni har Zambifederationen, det kanske kommer en regional federation. Och det betyder att det här är någonting som kan ha olika tillitsramverk, men man måste förhålla sig till det. Jag brukar säga att landstinget har det lätt. De har det svårt. Kommunerna, de har det kämpigare. De håller på med många, många mer saker. Okej. Vi tittar lite grann på regionens framgångskoncept. Ja, först, vad har vi för utmaningar? Rent konkret, vi har tre gemensamma processer som vi måste kunna hantera. Vi har trygg och effektiv utskrivning från slutenvården. Det som idag hanteras i det gamla webcare-systemet. Vi har överföring av barnhälsovård till skolhälsovård. Och vi har kommunalisering av hemsjukvården. Det är de tre mest viktiga processerna som vi ska kunna hantera framöver. Och för det här krävs att vi samverkar regionalt. Vi går tillbaka till den här bilden. Jag gillar den här bilden därför att den visar väldigt enkelt att det handlar om processer, information, bärarna av tjänsterna eller bärare av informationen, tjänsterna. Och i mitten så finns någonting som heter katalog. Katalog, det är grunden för allt. Och där måste vi börja i kommuner och landsting. Ni kommer ihåg att jag pratade om i början att jag kan inte ta ansvar för de privata utförarnas personposter. Nej, det kan jag inte. Men jag kan åtminstone vara med och sätta upp regelverket för hur de ska lägga upp sina poster, både organisationsposter och personposter i en katalog. Vi måste här inom regionen tillsammans med er i kommunerna komma överens om en ny struktur för en katalog. Hur vi ska kunna visa upp alla våra utförare, vem de är, vad de gör och var de finns. Det här är vår första utmaning. Det vi lärde oss i Zambi-projektet, det var att samarbeta, respektera varandra. Även om det var hårt i rummet många gånger. Utnyttja varandras kompetens och lita på varandra och arbeta prestigelöst. Det här är en
konceptuell målbild som vi jobbar med i landstinget, bara för att se hur kan vi få till den här regionala samverkan. För det här är faktiskt det vi behöver göra. Vi behöver driva samverkan, och det som idag finns, det är de gamla 16 principerna som nu har blivit principer för digital samverkan. Vi behöver ta fram en samverkansarkitektur. Och vi behöver ha någon slags gemensam regional MDM-förvaltning. Alltså grunddata, masterdata, vad ska vi kalla saker? Var ska det finnas? Alla våra tjänster som vi ska utveckla, var ska de gå och hitta de här informationsmängderna någonstans? Och sen behöver vi plocka fram de här gemensamma organisationsöverskridande processerna. Det är det vi behöver göra. Men så fort man börjar prata om MDM och masterdata, då blir det oftast politiskt. Därför att då är det makt, vem som ska äga datat. Och det är det här som vi på något sätt måste se till att nej, vi kan inte hamna i den fällan. Ja, lite grann, för att komma tillbaka till tekniken i de här sakerna också, måste vi troligen då från kommunen redan har sagt, ni måste kunna stödja multipla federationer. Det här betyder att man måste bara titta någon på IT-enheten eller runt omkring, måste ni ha den kunskapen för att veta vad betyder det här för att jag ska kunna ha min autentiseringslösning, där jag ska kunna addera nya metoder som EFOS eller andra e-IDen. Vi har e-IDen som ska vara på plats i september också, måste ni kunna ta emot den. Så det finns många nya funktioner här inne som måste till i de här delarna. Men från slutanvändarnas perspektiv så vill ju de egentligen så här, bevisa vem jag är en gång, och sen vill de helst ha det som heter single sign-on, eller åtminstone en upplevelse av single sign-on. Det här är också för oss som jobbar inom IT eller djuparkitekturen någonstans här, är det här en utmaning då vi går från andra arbetssätt. Idag jobbar många i webbapplikationer, men det som kommer fram starkt är ju att vi jobbar nu med mobila plattformarna. Och det är en helt annan teknologi än vad webbteknologin gör. Och då måste man också ha förmågan att kunna göra det även på de mobila plattformarna, iPads eller vad det nu är för sorts platta man använder ute, Chromecast eller någonting annat. Och man måste vara medveten om att de mobila plattorna eller applikationerna är en helt annan typ av varelse än vad en webbapplikation är. Så det är, i webb är det ganska enkelt, det är standardiserat hur vi gör. Man loggar in och sen kan man få en single sign-on in till nästa applikation. När du har en mobilapplikation och startar en applikation på din device, och sedan har du gjort det en gång, tror att du ska få SSO in i nästa applikation du startar mobilapplikation här inne. Det är en utmaning. Nu jobbar vi att försöka få det att kunna hålla oss till standard för de här delarna, men de som gör apparna, alla som köper ett dag, hur många räcker upp handen och säger att man får en app på köpet? Alla tillverkare idag ger en app på köpet. Passar den in i den här strukturen? Passar den in med eran arkitektur ni har och ser också? Det är en ganska stor utmaning. Dessutom har vi också gamla applikationer, rika klienter. Ja, hur får vi anpassa dem och inte de här delarna också då? Den enkla delen, brukar jag säga för att inte skrämma människor, det är att om ni har en funktion för att kunna ha en sån här federativ där, då har ni någonting som heter en IDP. Någonstans bevisar man med användaren här. Ni får en central punkt för det dessutom. Det är otroligt bra ur säkerhetsperspektiv. Det är jätteenkelt för oss som är leverantörer, det är flera av oss som står här utanför, att addera nya autentiseringsmetoder. Så idag, ni som använder SITS, ni kommer sedan använda EFOS, det är bara en annan metod som kommer in här inne. Vi kommer få utländska legitimationer, då kommer vi se till att vi som har de här delarna, vi måste samarbeta med e-legitimationsnämnden eller den svenska landsnoden som det kommer heta. Så autentisering är enkelt. De andra delarna, det är svårare att komma till också. Autentisering är enkelt, säger Tommy. Nu kommer vi till det som är svårt. Det är Barbro Lindgrens bok, Hamlet jätteledsen. Hon har i pekboksformat beskrivit hela Hamlet. Hur tror ni att vi ska få våra beslutsfattare och politiker att fatta beslut om någonting som de inte får?
Med pekboksformat måste vi kunna beskriva de här frågorna. Det är ju helt absurt att tro något annat. Det här är nästa utmaning. Sälja något som inte syns. Alla vi som har ett enskilt avlopp, vi vet att vi gräver ner 120 000 i backen och sen får vi tre rör som sticker upp. Hur ska vi säga det till våra beslutsfattare? Du måste satsa jättemycket pengar på att få fram semantik, information, begrepp, masterdata. Du kommer inte tycka att du har fått någonting för pengarna. Och du har ingenting du kan klappa på, men du måste i alla fall vara med och investera de där pengarna. Och sen den största utmaningen av alla. Hur gör vi så att vi inte tröttnar? Hur orkar vi måla hela båten? Hur har vi driv i frågan? Det här är våra utmaningar. Och med stor ödmjukhet så skulle jag vilja säga till alla kommunrepresentanter och mina kollegor i landstinget här inne. Låt oss gemensamt regionalt börja titta på vad kan vi göra här inne. För vi har tillräckligt mycket problem i den här regionen. Vi ska naturligtvis samarbeta med den nationella. Men regionen här i Stockholm, den är så oerhört ideell. Med alla våra privata utförare. Och det är de vi måste hantera. Så vi ska se till att vi tar fram någonting som håller för vår region. Och samarbeta i de här frågorna. Det var allt. Mm.